jag som är byålderman. Nu har Rydströmmen sett sig upp och tar Jensen en stund. Ja, tack. Jag sätter mig här kvar. Ja, varsågod, sätter han Rydströmmen. Ja, det känns skönt att komma in i värmen efter den här isfärden. Jag kan då rent förunder mig att Rydströmmen kommer till levande tid. Ja, isen är ju mjuk som smöret i solskinnet. Tackar. Ja, vi äter fräst och klara upp postkörsningar åt Mörnum. Det får ske vid Guds gang. Och fyra kära faller vi. Och plankslen, han hade ju redan lastig. Men det skin som är halt på muren. Och det ger ett sämre tecken. Ja, sol ska vi inte önska oss. Jo, jag önskar sola, ja. Men då släpper vi inte här. Nu jätteföra, jag måste säng. Kärran eller får en också arbetsamt i morgon. Åka den på jeparna. Michel, kom nu. Hör du? Jag vill inte att du ska föra, han får inte föra. Lugn inte Anna. Om de är en far, då borde jag tvungen då. Hej hemsken kär Rydströmmen denna. Hur kan han svinga ut falche? Det tycker jag. Vi kan inte leva i Arninge. Först på det, Britta. Vi kan inte skylla Rydströmmen för hinna. Han har överhittat. Tusk och då själv en gubbfule. Pappe! Pappe! Vad gör du, dotra min? Hörje, vänta och säg att ryssen har gått i land i Kallfika. Men se, slapp mig då inte, Anna. Nej, nu snälpe, nu ska vi ta dem. Här kan nu. Håll inte skinna nu. Nej, men jag har ju fin bössa. Här kan du. Skjut en som har mycket fler vi. Ja. Margareta, ge mig bössa. Ska han komma? Sveta frun!
Det finns ingen Finland längre. Rösterna tar ju allt. Allting är bränt och förstört. Ska han få mig att tro? Det låter kyrka. Ja, så länge vi inte har någon egen präst så kommer det väl som vanligt. Ja, det hoppas jag. Det är också min. Men har ni tänkt något, kom överens om något namn på kyrkan? Med herr prostens tillåtelse. Vi har tänkt kalla kyrka för Helena Elisabeth. Hjälpa penningar till bygge hade fått då brukspatron Mårten Grans fru Ume. Så vi ville helt. Jag ska överlämna en gåva från Helena Elisabeth till den nya kyrkans prydnad. Varsågod. Och alla Holmöbornas vägnar, och jag tycker nog också att det är dags att vi går och firar vår första gudstjänst. Jesus.
Låt din frid vila över dessa två och välsägna deras liv tillsammans. Man lever så på